Lektion 1. Att vara äkta. Hej Anna, jag har funderat på hur jag ska närma mig nya situationer. Ibland kan det vara nervöst. Några råd om hur man hanterar dem. Hej John. Det är naturligt att känna sig lite orolig. Men nyckeln är att vara dig själv och vara trogen mot vem du är. Autenticitet uppskattas alltid i alla situationer. Jag håller med. Att vara äkta och autentisk gör att andra kan se den verkliga dig. Det skapar en känsla av förtroende och gör interaktioner mer meningsfulla. Absolut. När du är sann mot dig själv lockar du människor som resonerar med din äkthet. Det hjälper till att bygga äkta kontakter och relationer. Det är lugnande att höra. Ibland oroar jag mig för vad andra kanske tycker. Men jag antar att det är viktigt att fokusera på att vara trogen mot mig själv. Definitivt. Kom ihåg att du inte kan behaga alla, och det är okej. Omfamna din unikhet och låt ditt sanna jag lysa. Rätt människor kommer att uppskatta dig för vem du är. Tack för uppmuntran. Det är tröstande att veta att vara trogen mot mig själv är vägen att gå. Jag ska försöka släppa alla bekymmer och visa mitt autentiska jag. Det är andan. Var bara säker på vem du är och lita på att din äkthet kommer att locka rätt möjligheter och människor i ditt liv. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är befriande att tänka att jag inte behöver låtsas eller sätta på en fasad. Att vara autentisk är det bästa sättet att navigera i alla situationer. Absolut. Autenticitet ger dig friheten att uttrycka dina tankar, värderingar och känslor verkligen. Det möjliggör mer meningsfulla och uppfyllande interaktioner. Jag hoppas att andra kommer att uppskatta min autenticitet. Det är lite skrämmande att släppa vakten, men jag tror att det är värt det på lång sikt. Jag förstår din oro. Men kom ihåg att när du är autentisk ger du andra tillåtelse att vara sig själva också. Det skapar en säker och accepterande miljö. Du har rätt. Genom att omfamna min äkthet kan jag inspirera andra att göra detsamma. Det handlar om att skapa en positiv ringeffekt i hur vi interagerar med varandra. Absolut. Autenticitet har en kraftfull inverkan på relationer och kommunikation. Det främjar förtroende, förståelse och djupare kontakter med dem omkring oss. Jag känner mig mer självsäker nu. Jag kommer att närma mig nya situationer med äkthet och omfamna de möjligheter till tillväxt och anslutning som de ger. Det är underbart att höra. Omfamna din äkthet och du kommer att navigera i alla situationer med nåd och självförtroende. Håll dig trogen mot dig själv och allt annat kommer att falla på plats. Tack så mycket. Ditt råd har verkligen inspirerat mig. Jag är glad att omfamna min äkthet och se vart det tar mig. Lektion 2. Rättvis andel. Hej Anna, jag har funderat på vårt projekt. Jag föreslår att vi delar upp alla kostnader och vinster jämnt. Vad tycker du? Hej John. Det låter rättvist för mig. Det är viktigt att fördela kostnader och fördelar lika. Jag instämmer i ert förslag. Jättebra. Det säkerställer att vi båda har en lika stor andel i projektets framgång. Det är viktigt att ha en känsla av balans och rättvisa. Absolut. När alla bidrar lika främjar det en harmonisk och samarbetsvillig miljö.
Det lägger grunden för ett framgångsrikt partnerskap. Jag kunde inte hålla med mer. Det eliminerar eventuella konflikter eller känslor av ojämlikhet. Vi kan fokusera på att arbeta tillsammans mot våra gemensamma mål. Det är sant. När alla känner att deras ansträngningar värderas och belönas rättvist motiverar det dem att ge sitt bästa. Det främjar en positiv och produktiv atmosfär. Exakt. Det skapar en känsla av förtroende och enighet inom teamet. Vi kan samarbeta mer effektivt och uppnå bättre resultat tillsammans. Jag håller helt med. Det är viktigt att skapa tydliga förväntningar och transparenta processer för kostnadsdelning och vinstfördelning. Det undviker missförstånd eller meningsskiljaktigheter. Absolut. Öppen kommunikation och öppenhet är nyckeln till att upprätthålla ett hälsosamt partnerskap. Det säkerställer att alla är på samma sida och förstår de ekonomiska aspekterna. Jag är glad att vi är på samma våglängd. Det visar att vi värdesätter varandras bidrag och vill bygga ett ömsesidigt fördelaktigt samarbete. Definitivt. Genom att dela kostnaderna och vinsten lika visar vi vårt engagemang för rättvisa och respekt. Det är också ett positivt exempel för framtida partnerskap. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar inte bara om det nuvarande projektet, utan också om att främja en kultur av rättvisa och jämlikhet i alla våra strävanden. Väl sagt. Låt oss gå vidare med detta rättvisa tillvägagångssätt. Jag tror att det kommer att bidra till framgången och livslängden för vårt partnerskap. Absolut. Jag är övertygad om att vårt gemensamma engagemang för rättvisa kommer att leda oss till stora prestationer. Låt oss ge allt. Håller med. Låt oss göra detta projekt till ett lysande exempel på samarbete och lika möjligheter. Tillsammans kan vi åstadkomma anmärkningsvärda saker. Lektion 3. Second står 3 Sures. Hej Anna, har du någonsin funderat på att shoppa i begagnade butiker? De har ofta dolda pärlor. Hej! Ja, jag har hört bra saker om second hand-butiker. De kan vara en skattkista av unika fynd. Absolut. Du vet aldrig vad du kan upptäcka där. Jag rekommenderar att du kollar in dem för några unika föremål. Det låter spännande. Finns det några specifika sparsamhetsbutiker du skulle rekommendera i vårt område? Väl, det finns en populär som heter Second Chance Thrift i centrum. Det är känt för sitt breda urval och rimliga priser. Jag har inte varit där förut. Jag kommer definitivt att notera Second Chance Thrift och ge det ett besök. Det är en bra idé. Sparbutiker har ofta vintagekläder, accessoarer och till och med möbler som du inte hittar någon annanstans. Jag älskar tanken på att hitta unika bitar. Det ger karaktär till ens garderob eller hem. Jag är glad att utforska butiken. Jag är glad att du är upphetsad över det. Kom ihåg att ta dig tid och bläddra igenom de olika avsnitten. Du vet aldrig vad som fångar ditt öga. Absolut. Jag kommer att se till att avsätta tillräckligt med tid för att noggrant utforska butiken och söka efter de dolda skatterna. Det är andan. Och bli inte avskräckt om du inte hittar något vid ditt första besök. Sparbutikens lager förändras alltid.
Bra poäng. Jag kommer att ha det i åtanke. Det blir som att gå på en skattjakt med överraskningar längs vägen. Exakt. Det handlar om spänningen i jakten och möjligheten att snubbla över något riktigt speciellt. Jag kan inte vänta med att uppleva den spänningen. Tack för att du föreslår sparsamhetsbutiker. Det är ett spännande nytt äventyr att ge sig ut på. Du är välkommen. Jag hoppas att du hittar några fantastiska skatter som speglar din unika stil. Lycklig sparsam shopping! Lektion 4. Weekendresa. Hej Anna, är du upptagen i helgen? Jag funderade på att åka på en kort resa. Hej, det låter spännande. Jag har inga planer än. Vad tänkte du åka? Jag funderade på en närliggande strandstad som heter Sundsvall. Det är känt för sin vackra strandlinje och charmiga atmosfär. Sundsvall låter härligt. Jag har hört bra saker om det. Räkna med mig på weekendresan. Fantastiskt! Det ska bli jättebra att ha lite sällskap. Vi kan utforska stranden, prova lokal mat och koppla av vid havet. Jag ser fram emot det. Det blir en uppfriskande paus från vår dagliga rutin. Jag kan inte vänta med att känna sanden mellan tårna. Absolutely. It's always rejuvenating to spend time by the sea. We can soak up the sun and enjoy the calming sound of the waves. Låter som den perfekta tillflyktsorten. Ska vi boka ett hotell i förväg eller leta efter en plats när vi anländer? Det kan vara en bra idé att boka i förväg för att säkra en bekväm plats att bo. Jag kan ta hand om reservationerna om du vill. Det skulle vara till hjälp. Tack för att du tar hand om boendet. Låt mig veta om du behöver hjälp. Kommer att göra. Jag ska se till att hitta ett mysigt hotell inom gångavstånd från stranden. Vi kan få ut det mesta av vår tid där. Det låter perfekt. Jag uppskattar ditt arbete med att planera denna resa. Det kommer att bli en minnesvärd weekendresa. Jag är glad att du är upphetsad över det. Det är alltid roligare att dela erfarenheter med en vän. Gör dig redo för lite kul i solen. Jag är redo för strandäventyret. Jag ska packa solskyddsmedel och badhandduk. Låt oss få ut det mesta av vår minisemester. Absolut. Glöm inte dina solglasögon och en bra bok att läsa vid stranden. Det kommer att bli en perfekt flykt från staden. Jag har den på min packlista, tillsammans med en strandhatt. Tack för påminnelsen. Jag kan inte vänta på vår lilla strandflykt. Inte jag heller. Det kommer att bli en fantastisk helg fylld med avkoppling och utforskning. Gör dig redo för en oförglömlig resa. Lektion 5. Närliggande utflykter. Hej Anna, är du redo för en kort resa i helgen? Det finns en vacker plats inte så långt härifrån. Hej, det låter spännande. Jag är alltid redo för ett äventyr. Var exakt är det här stället du pratar om? Det heter Willow-Krek. Det är faktiskt ganska nära, bara ett par timmars bilresa bort. Landskapet där är fantastiskt.
Jag har hört talas om Willow Creek. Jag har sett bilder och det ser fantastiskt ut. Jag visste inte att det var så nära. Ja, det är en dold pärla. Det bästa är att du enkelt kan ta en dagsutflykt och vara tillbaka på kvällen. Det är perfekt. Jag har några åtaganden på söndag, så en dagsutflykt skulle fungera bra för mig. Vilka aktiviteter kan vi göra där? Det finns vandringsleder längs bäcken, perfekt för naturentusiaster. Vi kan också ta en picknick vid vattnet eller utforska den pittoreska staden i närheten. Vandring och picknick låter härligt. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Vad är väderprognosen för helgen? Det ska vara soligt med en sval bris. Perfekt väder för utomhusaktiviteter och njuta av den natursköna skönheten i Willow Creek. Det låter härligt. Jag ska se till att packa lite solskyddsmedel och en lätt jacka. Finns det något annat vi borde veta eller ta med? Det är alltid bra att ta med en vattenflaska, lite snacks och en kamera för att fånga de pittoreska landskapen. Och bekväma skor för vandring. Noterat. Jag ska göra en checklista över allt vi behöver. Jag ser verkligen fram emot denna miniresa. Jag är glad att du är upphetsad. Det kommer att bli en uppfriskande paus från stadens liv. Vi kommer att ha en fantastisk tid att utforska Willow Creek tillsammans. Absolut. Tack för att du föreslog denna resa. Jag uppskattar din omtänksamhet när du planerar något roligt för oss. Du är välkommen. Det är alltid ett nöje att dela nya upplevelser och skapa varaktiga minnen. Gör dig redo för en oförglömlig dag på Willow Creek. Lektion 6. Förhandling om leveranstidslinje. Hej Anna. Jag har granskat projektets tidslinje och jag tycker att vi borde diskutera leveranstidslinjen. Hej John. Det är en bra poäng. Det är viktigt att se till att leveranstiden är realistisk och hanterbar. Absolut. Vi vill sätta en tidslinje som gör att vi kan leverera en högkvalitativ produkt utan att rusa eller kompromissa. Jag håller helt med. Kvalitet ska alltid vara vår högsta prioritet. Så, vilka specifika ändringar föreslår du för leveranstidslinjen? Tja, med tanke på komplexiteten i de involverade uppgifterna tycker jag att vi borde lägga till en extra vecka till den ursprungliga tidslinjen. Det låter rimligt. Det är viktigt att ta hänsyn till oväntade utmaningar eller ytterligare iterationer som kan uppstå under projektet. Exakt. Genom att förlänga tidslinjen kan vi ge oss lite flexibilitet och undvika onödig stress eller rusat arbete. Jag uppskattar ditt övervägande för en realistisk tidslinje. Det visar att du värdesätter kvaliteten på våra leveranser. Tack så mycket. Det är avgörande för oss att hitta en balans mellan att uppfylla deadlines och leverera en produkt vi kan vara stolta över. Jag kunde inte hålla med mer. Så, med den extra veckan, vad skulle vara det nya föreslagna leveransdatumet? Om vi lägger till en vecka till den ursprungliga tidslinjen, det nya föreslagna leveransdatumet skulle vara 2 veckor från och med nu. Hur låter det för dig? Det låter rimligt för mig. Det gör att vi kan avsätta tillräckligt med tid för grundlig testning och eventuella nödvändiga förfiningar. Jag är glad att du är med på den reviderade tidslinjen. Det ger oss gott om utrymme för att säkerställa en polerad slutprodukt.
Definitivt. Det är alltid bättre att underlova och överleverera än att skynda och potentiellt äventyra kvaliteten. Absolut. Vi vill att våra kunder ska bli imponerade av resultatet och känna sig säkra på vår förmåga att tillgodose deras behov. Jag kunde inte hålla mig mer. Genom att förhandla fram leveranstiden kan vi ställa tydliga förväntningar och leverera ett framgångsrikt projekt. Exakt. Det handlar om effektiv kommunikation och att hitta en tidslinje som fungerar för både vårt team och våra kunder. Jag är glad att vi hade den här diskussionen. Det visar vårt engagemang för att leverera excellens samtidigt som vi hanterar realistiska förväntningar. Tack så mycket. Jag tror att denna reviderade leveranstid kommer att bidra till framgången för vårt projekt. Låt oss gå framåt med förtroende. Lektion 7. Bygga förtroende och komfort. Hej Anna. Jag har funderat på vår teamdynamik. Jag tror att förstärkning av förtroendet kommer att hjälpa alla att känna sig bekväma att dela sina idéer. Hej John. Jag håller helt med. När teammedlemmar litar på varandra är de mer benägna att öppna upp och bidra utan att tveka. Absolut. Ett sätt vi kan bygga förtroende är genom att aktivt lyssna på varandras perspektiv under diskussioner. Det är en bra poäng. När vi verkligen lyssnar på andra visar det att vi värdesätter deras input och respekterar deras åsikter. Exakt. Det är också viktigt att uppmuntra en miljö där alla känner sig trygga att uttrycka sina tankar utan rädsla för bedömning. Jag kunde inte hålla mig mer. När människor känner sig trygga är de mer villiga att ta risker och dela innovativa idéer. Dessutom kan erkännande och uppskattning av teammedlemmarnas bidrag gå långt för att främja förtroende och komfort. Det är sant. Att erkänna och ge kredit till andras ansträngningar ökar inte bara deras självförtroende utan stärker också bandet inom teamet. Absolut. Det är också viktigt att vara pålitlig och följa upp våra åtaganden. Konsekvens bygger förtroende över tid. Jag kunde inte hålla mig mer. När vi konsekvent håller våra löften visar det att vi kan lita på och att våra ord håller vikt. En annan viktig aspekt är att vara öppen och ärlig i vår kommunikation. Öppenhet bidrar till att skapa en grund för förtroende. Definitivt. När vi är transparenta eliminerar det alla tvivel eller misstankar och möjliggör mer meningsfulla och autentiska interaktioner. Absolut. Slutligen bör vi skapa möjligheter till teambuilding-aktiviteter utanför arbetet. Att bygga personliga kontakter kan stärka förtroende och kamratskap. Det är en bra idé. Att delta i teambuilding-aktiviteter hjälper oss att förstå varandra bättre och skapar en känsla av enhet och förtroende. Sammantaget kan vi genom att stärka förtroendet och skapa en bekväm miljö främja ett samarbetsteam där alla känner sig värderade och bemyndigade. Absolut. När förtroende etableras banar det väg för bättre kommunikation, kreativitet och produktivitet bland teammedlemmarna. Verkligen. Låt oss anstränga oss för att genomföra dessa strategier och skapa en stödjande och förtroendefull arbetsmiljö för alla. Lektion 8. Rumsleverans. Hej Anna.
Jag har några dokument som måste levereras till mitt rum. Kan du hjälpa mig med det? Hej John! Självklart hjälper jag gärna till. Låt mig bara veta detaljerna, så ska jag se till att ta dem upp till ditt rum. Det är jättebra. De är konfidentiella filer, så det vore bäst om du kunde hantera dem personligen. Absolut. Att säkerställa säkerheten och integriteten för dina dokument är min prioritet. Jag tar dem direkt till ditt rum. Jag uppskattar din uppmärksamhet på detaljer. Det är viktigt att upprätthålla sekretess i vårt arbete. Jag förstår helt. Förtroende och diskretion är avgörande vid hantering av känslig information. Definitivt. Att stärka förtroendet hjälper våra kunder att känna sig bekväma att dela konfidentiellt material med oss. Du har helt rätt. Att bygga förtroende är avgörande i alla professionella miljöer, särskilt när du hanterar konfidentiella frågor. Förtroende är grunden för starka relationer, både i affärer och privatliv. Det skapar en känsla av tillförlitlighet och tillförlitlighet. Absolut. När människor litar på oss är de mer benägna att samarbeta och dela värdefull information, vilket leder till bättre resultat. Förtroende främjar också öppen kommunikation. Det möjliggör ärliga diskussioner och förmågan att ta itu med eventuella problem eller utmaningar. Det är sant. När förtroende finns känner människor sig trygga att uttrycka sina åsikter och arbeta tillsammans mot gemensamma mål. Exakt. Genom att skapa förtroende skapar vi en miljö där allas idéer värderas och respekteras. Och det leder till ökad produktivitet och innovation. När människor litar på varandra kan de fritt bidra med sina unika perspektiv. Absolut. Samarbetet trivs i en atmosfär av förtroende och ömsesidig respekt, vilket förbättrar den övergripande kvaliteten på vårt arbete. Förtroende är en pågående process. Det kräver konsekvens, ärlighet och öppenhet för att upprätthålla och stärka över tid. Du har rätt. Förtroende byggs genom våra handlingar och hur vi behandlar andra. Det är något vi alltid bör sträva efter att upprätthålla. Jag håller helt med. Förtroende är en värdefull tillgång som kan ta tid att bygga men som lätt kan gå förlorad om den inte vårdas. Det är ett ansvar som vi bör ta till oss och respektera. Tack för din hjälp med dokumentleveransen. Det är mitt nöje. Jag kommer att se till att hantera det med största försiktighet och leverera dem till ditt rum omedelbart. Jag uppskattar din professionalism. Jag väntar i mitt rum och jag ser fram emot att få dokumenten. Lektion 9. Felaktig tolkning av tidsfristen. Hej Anna, jag har några relaterade nyheter. Vår kollega misstolkade tidsfristen för betänkandet. Åh nej, det är inte bra. Vi måste ta itu med detta så snart som möjligt. Hur hände detta? Det verkar som om det fanns viss förvirring angående förfallodagen. Vår kollega trodde att det var en vecka senare än det faktiskt är. Det är olyckligt. Vi har inte råd med några förseningar. Vi bör prata med vår kollega och klargöra rätt tidsfrist. Definitivt.
Att stärka tydlig kommunikation och ställa förväntningar kommer att bidra till att förhindra sådana missförstånd i framtiden. Absolut. Det är viktigt att ha alla på samma sida för att undvika onödiga bakslag. Låt oss boka ett möte med vår kollega. Det är en bra idé. Vi kan diskutera situationen och hitta en lösning tillsammans. Jag kommer att nå ut och ordna mötet. Jättebra. I mötet bör vi också betona vikten av att dubbelkontrollera tidsfrister och söka förtydligande om det finns någon förvirring. Absolut. Det är viktigt att ha ett proaktivt tillvägagångssätt och se till att alla förstår tidslinjerna och leveranserna. Jag håller helt med. Genom att göra det kan vi undvika liknande incidenter och upprätthålla ett smidigt arbetsflöde inom teamet. Definitivt. Att stärka förtroendet och öppen kommunikation hjälper våra kollegor att känna sig bekväma med att dela eventuella osäkerheter de kan ha. Det är viktigt. Det är bättre att ta itu med missförstånd tidigt snarare än att hantera konsekvenserna av missade deadlines. Absolut. Vi måste skapa en stödjande miljö där alla känner sig trygga att ställa frågor och söka förtydligande. Håller med. Låt oss se till att vår kollega vet att vi är här för att hjälpa och att det alltid är bättre att be om hjälp när du är osäker. Det är rätt tillvägagångssätt. Tillsammans kan vi arbeta igenom denna situation och se till att framtida tidsfrister uppfylls utan förvirring. Absolut. Vi lär oss av denna erfarenhet och implementerar bättre metoder för att förhindra att liknande problem uppstår i framtiden. Jag är övertygad om att vi kan övervinna detta bakslag och fortsätta leverera högkvalitativt arbete i tid. Låt oss ta itu med det snabbt. Definitivt. Genom att vidta proaktiva åtgärder kan vi förvandla denna situation till en värdefull lektion och förbättra vårt teams övergripande effektivitet. Håller med. Jag kontaktar vår kollega direkt och planerar mötet. Tillsammans hittar vi en lösning och går vidare. Lektion 10. Utforska Karibien. Hej Anna, har du övervägt de karibiska öarna för vår nästa semester? Hej John. Det låter bra. Jag har alltid velat besöka Karibien. Vilka öar har du i åtanke? Det finns så många vackra alternativ. Jag tänkte utforska Jamaica, Barbados eller kanske till och med Dominikanska republiken. Alla låter som fantastiska val. Jamaica är känt för sin livliga kultur och fantastiska stränder, medan Barbados erbjuder en blandning av avkoppling och äventyr. Absolut. Och Dominikanska republiken har hisnande landskap och en rik historia. Det är ett paradis för naturälskare. Jag håller med. De karibiska öarna erbjuder en unik blandning av naturlig skönhet, varm gästfrihet och en chans att fördjupa oss i den lokala kulturen. Det är precis vad jag letar efter på en semester. Jag vill uppleva den livliga musiken, smaka på det läckra köket och koppla av på pittoreska stränder. Det låter som den perfekta tillflyktsorten. Jag kan redan föreställa mig att promenera längs de vita sandstränderna och njuta av det kristallklara turkosa vattnet.
Och låt oss inte glömma möjligheten att prova några spännande vattensporter som snorkling, dykning eller till och med surfning. Definitivt. Att utforska de färgglada korallreven och simma tillsammans med tropiska fiskar skulle vara en oförglömlig upplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. Det är en chans att få kontakt med naturen och uppskatta underverken i undervattensvärlden. Förutom stränderna har jag hört att de karibiska öarna har några fascinerande historiska platser och landmärken värda att besöka. Absolut. Platser som den historiska staden Falmouth på Jamaica eller UNESCO:s världsarvslista, Brimstone Hill Fortress i St. Kitts och Nevis. Det stämmer. Det skulle vara otroligt att lära sig om Karibiens rika historia och kulturarv medan du utforskar dessa landmärken. Och låt oss inte glömma det lokala köket. Jag har hört att karibisk mat är en härlig fusion av smaker som påverkas av afrikanska, indiska och europeiska rätter. Jag ser redan fram emot att prova rätter som jerk chicken, ris och ärtor och läckra skaldjur tillagade med lokala kryddor. Det kommer säkert att bli ett kulinariskt äventyr. Vi får njuta av en mängd olika smaker och smaka på essensen av Karibien. Jag kan inte vänta med att börja planera vår resa. De karibiska öarna erbjuder så mycket att utforska och uppleva. Det kommer att bli en oförglömlig resa. Absolut. Det är en destination som lovar avkoppling, äventyr och en chans att skapa varaktiga minnen. Låt oss få det att hända. Lektion 11. Näringsrika mattips. Hej Anna, jag har försökt äta hälsosammare den senaste tiden. Har du några tips om hur du väljer näringsrika livsmedel? Hej John. Absolut. Jag hjälper gärna till. Ett tips är att fokusera på hela livsmedel som frukt, grönsaker och magra proteiner. Det låter bra. Jag har hört att det är fördelaktigt att införliva en mängd olika färger i dina måltider. Är det sant? Ja, det är det. Olika färgade frukter och grönsaker ger en rad vitaminer, mineraler och antioxidanter som är bra för vår hälsa. Det är intressant. Så det handlar inte bara om smak utan också om de näringsmässiga fördelarna de erbjuder. Exakt. Genom att inkludera en mängd olika färger på din tallrik kan du se till att du får ett brett utbud av näringsämnen. Det är vettigt. Finns det några specifika frukter eller grönsaker som du rekommenderar? Det är bäst att inkludera en blandning av olika frukter och grönsaker. Några exempel är bladgrönsaker som spenat, bär, citrusfrukter och korsblommiga grönsaker som broccoli och blomkål. Jag ska se till att lägga till dem på min inköpslista. Vad sägs om kolhydrater? Finns det några hälsosammare alternativ? Definitivt. Istället för raffinerade korn som mitt bröd och pasta, välj fullkorn som quinoa, brunt ris och fullkornsbröd. Jag byter till fullkorn då. Hur är det med proteiner? Finns det några linalternativ jag bör överväga? Ja, magra proteiner är ett bra val. Du kan inkludera källor som skinnfri kyckling, kalkon, fisk, tofu och baljväxter som linser och bönor. Det är till hjälp. Jag ska försöka inkludera fler av dem i mina måltider.
Vad sägs om snacks? Några näringsrika alternativ mellan måltiderna. Absolut. Snack på saker som nötter, frön, grekisk yoghurt eller uppskurna frukter och grönsaker. De ger näringsämnen och hjälper dig att hålla dig nöjd. Jag ska fylla på dessa snacks. Det låter som ett bra sätt att undvika ohälsosamma val när hungerstrejker. Definitivt. Att ha hälsosammare snacks lättillgängliga kan hjälpa dig att göra bättre val och undvika att nå mindre näringsrika alternativ. Det är bra råd. Jag uppskattar dina tips om att välja näringsrika livsmedel. Det ger mig en bra utgångspunkt. Du är välkommen. Kom ihåg att små förändringar över tid kan leda till betydande förbättringar i din allmänna hälsa. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för att du delar med dig av din kunskap och hjälper mig på min resa till en hälsosammare livsstil. Det är mitt nöje. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig. Om du har fler frågor, känn dig fri att fråga när som helst. Jag ska. Din vägledning uppskattas mycket. Jag ser fram emot att göra positiva förändringar i min kost. Lektion 12. Rutinmässig variation. Hej Anna. Jag har känt att jag kunde använda lite variation i min dagliga rutin. Hej John. Det är en bra idé. Att bryta monotonin kan ge friskhet och spänning till din dag. Vilka aspekter av din rutin skulle du vilja ändra? Jag tror att växla mellan mina träningsaktiviteter och prova olika hälsosamma recept skulle vara en bra start. Det låter perfekt. Genom att byta upp dina övningar kommer du att engagera olika muskelgrupper och hålla dina träningspass intressanta. Och att prova nya recept kommer att introducera dig till en mängd näringsrika livsmedel. Exakt. Det är viktigt att fortsätta utmana våra kroppar och utvidga våra kulinariska horisonter. Har du några förslag på träningsalternativ? Absolut. Vad sägs om att integrera aktiviteter som simning, vandring eller till och med dansklasser i din rutin? De kan lägga till ett roligt och dynamiskt element i dina träningspass. Det är bra förslag. Jag har alltid velat prova simning och dansklasser låter så mycket kul. När det gäller recept, har du några källor för hälsosamma måltider? Definitivt. Jag hittar ofta inspiration från matlagningswebbplatser, hälsofokuserade kokböcker och till och med sociala medieplattformar där kockar och nutritionister delar sina recept. Det är en skattkista av kulinarisk kreativitet. Det är fantastiskt. Jag kommer att se till att utforska dessa resurser och experimentera med nya smaker och ingredienser. Det ska bli spännande att upptäcka läckra och näringsrika måltider. Absolut. Glöm inte att inkludera en mängd olika frukter, grönsaker, fullkorn och magra proteiner i dina recept. De kommer att ge viktiga näringsämnen och hålla dina måltider balanserade. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Det är viktigt att ge näring åt min kropp med hälsosamma ingredienser. Genom att prova olika recept kan jag utöka min smak och göra hälsosam kost trevlig. Jag kunde inte hålla med mer. Hälsosam kost behöver inte vara tråkigt. Med lite kreativitet kan du skapa läckra rätter som är bra för dig också. Det är målet. Jag vill göra positiva förändringar samtidigt som jag njuter av processen.
Tack för dina värdefulla insikter. Jag är glad att ge mig ut på denna resa av rutinmässig variation. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att omfamna förändring och utforska nya upplevelser kan leda till personlig tillväxt och en mer tillfredsställande livsstil. Absolut. Här är en mer levande och mångsidig rutin. Jag börjar införliva dessa förändringar direkt. Lektion 13. Balansera ansvar. Hej Anna. Jag har försökt hitta ett sätt att balansera mitt arbete och personliga liv. Har du några förslag? Hej, det är en vanlig utmaning. Ett tillvägagångssätt är att prioritera uppgifter och sätta gränser för att undvika att känna sig överväldigad. Det är vettigt. Hur hanterar du din tid effektivt för att förhindra utbrändhet? Tja, jag skapar ett schema och fördelar specifika tidsluckor för arbete och fritidsaktiviteter. Det hjälper mig att upprätthålla en sund balans. Det låter bra. Jag kämpar ofta med att säga nej till ytterligare ansvar. Några tips om att sätta gränser. Absolut. Det är viktigt att identifiera dina gränser och kommunicera dem på ett självsäkert sätt. Kom ihåg att det är okej att prioritera ditt välbefinnande. Du har rätt. Jag borde inte känna mig skyldig för att ta hand om mig själv. Jag börjar öva på att säga nej när det behövs. Det är ett bra tankesätt att ha. Genom att sätta gränser får du mer kontroll över din tid och energi. Jag är glad att vi är på samma sida. Det kommer definitivt att förbättra min totala produktivitet och lycka. Definitivt. Kom ihåg att ta pauser och delta i aktiviteter du tycker om också fyller på din energi och förbättrar fokus. Jag kommer att ha det i åtanke. Det är viktigt att integrera fritidsaktiviteter i min rutin för att undvika utbrändhet. Absolut. Det kan vara något så enkelt som att gå en promenad eller bedriva en hobby som ger dig glädje. Jag bör också överväga att delegera uppgifter när det är möjligt. Det kan underlätta arbetsbelastningen och skapa möjligheter till tillväxt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Delegering minskar inte bara din börda utan ger också andra möjlighet att utveckla nya färdigheter. Jag håller med. Det är en win-win-situation. Jag börjar identifiera uppgifter som kan delegeras till mina teammedlemmar. Det är fantastiskt att höra. Kom ihåg att effektiv tidshantering och balans är avgörande för långsiktig framgång och välbefinnande. Tack för ditt värdefulla råd. Jag är tacksam för dina insikter om att hitta en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att ta hand om dig själv är lika viktigt som att uppnå professionella mål. Absolut. Jag kommer att göra det till en prioritet. Tack igen. Jag uppskattar ditt stöd. Lektion 14. Bakning av hemlagad pizza. Hej Anna. Jag tänkte göra hemlagad pizza ikväll. Vilka ingredienser behöver vi? Hej John. Det låter gott. Vi behöver mjöl, jäst, vatten, ost, tomatsås och några pålägg som grönsaker eller kött.
Perfekt. Jag älskar en klassisk ostpizza med lite svamp och pepperoni. Vilken typ av ost ska vi använda? Mozzarella är det traditionella valet för pizza, men vi kan också experimentera med andra ostar som cheddar eller feta för en unik smak. Bra förslag. Låt oss gå med mozzarella för den autentiska smaken. Hur gör vi pizzadegen? Det är ganska enkelt. Vi måste blanda mjöl, jäst, vatten och lite salt tillsammans. Knåda sedan degen tills den blir slät och elastisk. Förstod det. Så vi låter degen jäsa en stund, eller hur? Ja, det stämmer. Vi täcker degen och låter den jäsa på en varm plats tills den fördubblas i storlek. Det tar vanligtvis ungefär en timme. Medan degen stiger kan vi förbereda tomatsåsen. Några tips för att göra en smakrik sås. Absolut. Du kan santera lite vitlök och lök i olivolja. Tillsätt sedan krossade tomater, örter som basilika och oregano och en nypa socker för att balansera surheten. Det låter läckert. Jag kan redan föreställa mig doften av såsen som fyller köket. Nu, hur monterar vi pizzan? När degen har jäst delar vi den i mindre portioner och formar dem i rundor. Sedan sprider vi tomatsåsen och strö osten och pålägg över den. Ska vi förvärma ugnen innan vi bakar pizzan? Ja, definitivt. Förvärm ugnen till en hög temperatur, cirka 475 grader Fahrenheit, 245 grader Celsius, för att säkerställa en krispig skorpa. Det är viktigt att använda en förvärmd pizzasten eller bakplåt också. Noterade. Och hur länge behöver pizza baka i ugnen? Det tar vanligtvis cirka 12-15 minuter, beroende på tjockleken på skorpan och påfyllningarna. Håll ett öga på det, och när osten är smält och gyllene är den klar. Jag kan inte vänta med att njuta av vår hemlagade pizza. Processen verkar enkel, och jag är säker på att den kommer att smaka fantastiskt. Lektion 15. Viktiga saker för picknick. Hej Anna, jag har funderat på vår kommande picknick. Låter som en plan. Jag ska packa några smörgåsar och frukt till oss. Det är en bra idé. Jag ska se till att ta med en filt och lite solskyddsmedel för utflykten. Perfekt. Vi kan hitta en trevlig plats i parken och njuta av solskenet medan vi äter. Har du några förslag på andra picknicksaker? Vi borde definitivt ta med en svalare med några uppfriskande drycker. Vad sägs om lite limonad eller aiste? Utmärkt förslag. Jag kommer att se till att ta med en mängd olika drycker för att hålla oss hydratiserade. Vad sägs om snacks? Har du några favoriter? Jag älskar att mumsa på chips och salsa. Det ger en trevlig sing till picknicken. Och kanske lite ost och kex också. Låter läckert. Jag kommer att inkludera en mängd olika chips, salsa, ost och kex i vår picknickkorg. Det är alltid bra att ha alternativ. Absolut. Variation gör picknicken roligare. Och glöm inte några söta godisar som kakor eller färsk frukt.
Jag är glad att vi är på samma sida. Låt oss packa en blandning av kakor och ett urval av saftiga frukter. Det kommer att tillfredsställa våra söta begär. Perfekt. Vi kommer att ha en stor spridning av mat. Jag tar också med några servetter och engångsplattor för bekvämlighet. Bra tänkande. Det är alltid praktiskt att ha dessa väsentligheter. Finns det något annat vi bör tänka på för vår picknick? Kanske några utomhusspel som en frisbee eller en fotboll. Vi kan ha kul och hålla oss aktiva under vår picknick. Utmärkt idé. Jag ska packa en frisbee och en fotboll så att vi kan njuta av lite vänskapstävling. Det kommer att lägga till ett extra element av kul. Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta på vår picknick. Det kommer att bli en underbar dag fylld med god mat och bra sällskap. Jag kunde inte hålla med mer. Vår picknick kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Jag ser fram emot det. Lektion 16. Utforska hobbyer. Hej Anna, har du provat några nya hobbyer nyligen? Hej! Ja, jag har utforskat måleri. Det är ett bra sätt att uttrycka min kreativitet. Vad sägs om dig? Det låter intressant. Jag har varit intresserad av fotografering. Det gör att jag kan fånga vackra stunder. Hur länge har du målat? Jag har målat i ungefär ett år och det har blivit ett underbart utlopp för mig. Vad tycker du mest om fotografering? Jag älskar hur fotografering låter mig fånga essensen av ett ögonblick och berätta en historia genom bilder. Det är verkligen fängslande. Det är fantastiskt. Jag tror att både målning och fotografering tillåter oss att visa upp våra unika perspektiv och känslor. Absolut. De är former av visuellt uttryck som kan vara djupt personliga och meningsfulla. Definitivt. Det är fascinerande hur olika konstformer kan väcka olika känslor och få kontakt med människor på olika sätt. Jag håller helt med. Konst har kraften att inspirera, provocera tankar och väcka starka känslor inom oss. Det är otroligt hur en enda målning eller fotografi kan förmedla ett budskap eller transportera oss till en annan värld. Ja, konst har förmågan att överskrida språkbarriärer och kommunicera universellt. Det är skönheten i det. Det är ett eget språk som förstås och uppskattas av människor från olika kulturer och bakgrunder. Absolut. Det överbryggar luckor och främjar förståelse, så att vi kan uppskatta mångfalden i mänskligt uttryck. Jag kunde inte hålla med mer. Att utforska olika konstformer hjälper oss också att upptäcka nya perspektiv och bredda våra horisonter. Det är sant. Det uppmuntrar oss att se världen i ett annat ljus och uppskatta skönheten som omger oss. Oavsett om det är genom målning, fotografi eller någon annan konstform, det viktiga är att hitta glädje och uppfyllelse i våra kreativa sysslor. Du har rätt. Det handlar om att hitta det som resonerar med oss personligen och omfamna resan för självuttryck. Exakt. Så låt oss fortsätta utforska våra passioner och fortsätta att vårda vår kreativitet. Vem vet vilka fantastiska upptäckter som väntar?
Låter som en plan. Låt oss fortsätta driva våra konstnärliga strävanden och inspirera varandra på vägen. Absolut. Låt oss stödja och uppmuntra varandras konstnärliga tillväxt. Här är den spännande världen av konst och självupptäckt. Skål för det! Här är oändlig kreativitet och glädjen det ger våra liv. Lektion 17. Håll dig hydratiserad. Hej Anna, har du druckit tillräckligt med vatten nyligen? Hej John. Ja, jag har knuffat det hela dagen. Att hålla sig hydratiserad är viktigt, eller hur? Absolut. Att dricka tillräckligt med vatten är viktigt för vår allmänna hälsa. Hur mycket vatten ska vi dricka varje dag? Det varierar, men en allmän riktlinje är att sikta på cirka 8 glas eller 64 uns vatten per dag. Det är bra att veta. Ibland glömmer jag att dricka tillräckligt med vatten. Några tips för att hålla dig hydratiserad hela dagen. Ett bra tips är att ha en återanvändbar vattenflaska med dig. Det är en bekväm påminnelse om att dricka vatten regelbundet. Det är en bra idé. Jag ska se till att ha en vattenflaska till hands. Finns det några tecken på uttorkning vi bör se upp för? Ja, några vanliga tecken på uttorkning inkluderar att känna sig törstig, ha en torr mun och uppleva yrsel eller trötthet. Om vi känner oss uttorkade, vilka är några andra återfuktande alternativ förutom vatten? Tillsammans med vatten kan vi också hydrera med örter, infunderat vatten och livsmedel med högt vatteninnehåll som frukt och grönsaker. Ja, det är intressant. Jag har aldrig tänkt på att återfukta genom mat. Några specifika frukter eller grönsaker som du rekommenderar? Vattenmelon, gurkor, jordgubbar och apelsiner är bra alternativ. De är inte bara återfuktande utan också packade med vitaminer och mineraler. Jag kommer definitivt att inkludera fler av dem i min diet. Är det möjligt att dricka för mycket vatten? Även om det är sällsynt är det möjligt att dricka allt för stora mängder vatten, vilket kan leda till ett tillstånd som kallas vattenförgiftning. Det är viktigt att dricka med måtta. Jag förstår. Så det handlar om att hitta rätt balans. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla tips för att hålla dig hydratiserad. Lektion 18. Bygga bekvämligheter. Hej Anna, har du lagt märke till bekvämligheterna i varje byggnad? Hej John. Ja, vissa byggnader har fantastiska faciliteter. Det skulle vara fantastiskt att ha ett gym i vår byggnad, tycker du inte? Absolut. Jag har velat träna mer regelbundet, och att ha ett gym precis nere skulle vara så bekvämt. Det handlar inte bara om bekvämlighet. Att ha ett gym i byggnaden skulle också uppmuntra till en hälsosammare livsstil för alla som bor här. Du har rätt. Det skulle vara ett bra incitament att hålla sig aktiv och träna regelbundet. Vilka andra bekvämligheter tror du skulle vara fördelaktiga? En pool skulle vara fantastisk, särskilt under de varma sommarmånaderna. Det kan vara ett bra sätt att koppla av och svalka sig. Det är en bra poäng. En pool skulle inte bara ge rekreation utan också främja en känsla av gemenskap bland invånarna.
Absolut. Det skulle vara en perfekt plats för grannar att samlas, umgås och kanske till och med organisera simevenemang eller klasser. Jag håller med. Att bygga en känsla av gemenskap är viktigt, och att ha delade bekvämligheter kan definitivt bidra till det. Förutom ett gym och pool skulle det också vara trevligt att ha en takträdgård eller ett gemensamt utomhusområde där människor kan njuta av lite frisk luft. Jag älskar tanken på en takträdgård. Det skulle vara en lugn oas mitt i staden, där invånarna kan koppla av och få kontakt med naturen. Det är viktigt att ha utrymmen som främjar både fysiskt och psykiskt välbefinnande. Tillgång till grönska kan ha en positiv inverkan på vår allmänna hälsa. Definitivt. Det är fantastiskt hur bekvämligheter som dessa kan förbättra vår boendeupplevelse och få vår byggnad att kännas som ett hem. Absolut. Att ha genomtänkta bekvämligheter tillför värde till fastigheten och förbättrar livskvaliteten för alla som bor i byggnaden. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss hoppas att vår byggnadsledning överväger att införliva några av dessa bekvämligheter i framtiden. Ja, tummarna. Det skulle vara underbart att se vår byggnad bli en plats där invånarna kan leva en balanserad och uppfyllande livsstil. Verkligen. Att ha dessa bekvämligheter skulle verkligen få vår byggnad att sticka ut och skapa ett levande och välkomnande samhälle. Absolut. Låt oss hålla våra förhoppningar uppe och fortsätta njuta av de bekvämligheter som redan finns tillgängliga för oss. Håller med. Låt oss göra det mesta av det vi har samtidigt som vi ser fram emot vad framtiden kan medföra. Lektion 19. Naturens skönhet. Hej Anna, har du någonsin tagit dig tid att uppskatta naturens skönhet? Hej John, absolut. Naturens skönhet lämnar mig alltid i vardnad. Färgerna, landskapet, allt är så hisnande. Jag känner på samma sätt. Det är verkligen anmärkningsvärt hur naturen kan skapa sådana fantastiska sevärdheter. Bergen, skogarna och haven är alla så fängslande. Definitivt. Hur solljuset filtrerar genom träden i en skog eller vågorna som kraschar mot stranden. Allt är så fascinerande. Och låt oss inte glömma de livfulla färgerna på blommor i en trädgård eller lugnet i en lugn sjö. Naturen har ett sätt att lugna våra själar. Absolut. Det är som en form av terapi. När jag känner mig stressad eller överväldigad, att spendera tid i naturen hjälper mig att hitta lugn och tröst. Jag förstår helt. Naturen har denna otroliga förmåga att förringra oss och få oss att känna oss kopplade till något större än oss själva. Det är så sant. Det är en påminnelse om att vi bara är en liten del av denna stora och magnifika värld. Vi bör vårda och skydda det. Absolut. Vi har ett ansvar att bevara naturens skönhet för kommande generationer att njuta av. Det är en dyrbar gåva som vi måste värdesätta. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss göra en medveten ansträngning för att ta hand om vår miljö och uppskatta naturens underverk varje dag. Definitivt. Oavsett om det är att ta en promenad i parken, gå på vandring eller helt enkelt sitta på vår bakgård, låt oss ta oss tid att omfamna naturens skönhet. Jag är allt för det.
Låt oss göra det till en vana att fördjupa oss i naturens skönhet och låta det inspirera oss i alla aspekter av våra liv. Låter som en underbar plan. Naturen har så mycket att erbjuda och jag kan inte vänta med att utforska och uppskatta det ännu mer. Lektion 20. Engagera sig i konversation. Hej Anna, tycker du att det är viktigt att ställa relevanta frågor under en konversation? Hej John. Absolut. Att ställa relevanta frågor hjälper till att hålla konversationen engagerande och visar genuint intresse för den andra personen. Jag håller helt med. Det är ett bra sätt att fördjupa vår förståelse och lära sig mer om ämnet eller personen vi pratar med. Exakt. Det visar också aktivt lyssnande och uppmuntrar den andra personen att dela sina tankar och erfarenheter. Det är en bra poäng. Att ställa frågor håller inte bara konversationen flytande utan visar också att vi värdesätter den andra personens perspektiv. Definitivt. Det bidrar till att skapa en positiv och inkluderande miljö där alla känner sig hörda och involverade. Så, vad är några effektiva sätt att ställa relevanta frågor under en konversation? Ett tillvägagångssätt är att ställa öppna frågor som kräver mer än ett enkelt ja eller nej-svar. Det möjliggör mer detaljerade och meningsfulla svar. Jag förstår. Öppna frågor uppmuntrar den andra personen att dela sina åsikter, erfarenheter eller insikter, vilket ger djup till konversationen. Ja, och det är viktigt att aktivt lyssna på deras svar och följa upp relaterade frågor för att hålla konversationen igång. Det är vettigt. Genom att ställa uppföljningsfrågor visar vi att vi är engagerade och intresserade av vad den andra personen har att säga. Absolut. Det hjälper också till att bygga rapport och uppmuntrar till ett naturligt utbyte av idéer fram och tillbaka. Jag håller med. Det handlar om att skapa en dialog snarare än att bara turas om att prata. Exakt. Och kom ihåg, det handlar inte bara om att ställa frågor. Det är också viktigt att ge den andra personen tillräckligt med tid att svara och dela sina tankar. Det är en bra påminnelse. Ibland kan vi oavsiktligt skynda på konversationen, men att tillåta pauser ger den andra personen utrymme att bidra. Exakt. Att pössa efter att ha ställt en fråga visar att vi respekterar deras input och ger dem möjlighet att samla sina tankar. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Att ställa relevanta frågor och aktivt lyssna hjälper mig att ha mer engagerande samtal. Jag är glad att höra det. Det är en färdighet som i hög grad kan förbättra vår kommunikation och kontakt med andra. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss öva på att ställa relevanta frågor och skapa meningsfulla samtal som lämnar ett bestående intryck. Absolut. Det är ett underbart sätt att främja bättre förståelse och bygga relationer. Låt oss fortsätta utveckla denna färdighet tillsammans. Håller med. Låt oss fortsätta lära och växa. En konversation i taget.